Nu ska vi gå vidare lite djupare inom det psykodynamiska perspektivet och titta på objektrelationsteorin. Objektrelationsteorin växte fram som en vidareutveckling och kritik av Sigmund Freuds klassiska driftteori. Freud menade att människan främst drivs av biologiska drifter och behov som hunger, törst och lust. Men objektrelationsteoretikerna tyckte att detta inte räckte för att förstå människans känsloliv och relationer. De menade istället att människans viktigaste drivkraft är behovet av relationer, kärlek och kontakt med andra människor. Barnet söker alltså inte bara njutning, barnet söker människor. Inom objektrelationsteorin betyder ordet objekt inte ett föremål utan en annan människa som barnet knyter an till. Teorin fokuserar därför på hur barnet genom tidiga relationer skapar inre bilder och representationer av andra människor. Dessa tidiga relationserfarenheter påverkar sedan hur individen ser på sig själv, andra människor och relationer senare i livet. Till skillnad från Freud, som fokuserade mycket på barnets utveckling kring 5-årsåldern och den oidipala fasen, flyttar objektrelationsteoretikerna fokus till de allra första levnadsåren, framförallt mellan 0 och 3 års ålder. De menar att människan mycket tidigt börjar skapa en inre värld av relationer och känslor. En viktig person inom teorin är Donald Winnicott. Han sa den berömda meningen "There is no such thing as an infant". Det han menade var att ett spädbarn aldrig kan förstås isolerat från sina relationer. Ett barn existerar alltid i relation till någon annan. Barnets psykiska utveckling sker alltså i samspel med en omsorgsperson. Spädbarn föds med starka känslor och kroppsliga upplevelser, men saknar ännu förmågan att förstå och reglera dem själva. När barnet känner hunger, rädsla, frustration eller ensamhet kan det inte tänka "jag är hungrig nu, men maten kommer snart". Barnet behöver därför en vuxen som hjälper till att förstå, bära och reglera känslorna. Den vuxne fungerar som en känslomässig behållare för barnets starka känslor. Om barnet är rädd, argt eller förtvivlat behöver den vuxne kunna ta emot känslan utan att själv bli överväldigad och sen hjälpa barnet att förstå och hantera den. Ett annat viktigt begrepp är reveri eller drömskhet. Det handlar om den vuxnes förmåga att känslomässigt leva sig in i barnets upplevelser och försöka förstå vad barnet känner innan barnet själv kan sätta ord på det. Wilfred Bion beskrev detta genom en metafor där han jämför psyket med ett matsmältningssystem. Precis som kroppen behöver smälta mat behöver psyket smälta känslor. Små barn kan ännu inte göra detta själva. Därför behöver de en vuxen som hjälper dem att bearbeta känslorna tills de blir möjliga att tänka om istället för att bara känna som kaos och ångest. Bion menade att detta blir grunden för utvecklingen av tänkande, känsloreglering och psykisk hälsa. Ett begrepp är projektiv identifikation. Då projicerar barnet inte bara känslor på den andra utan försöker också få den andra att känna eller bära dessa känslor. Wilfred Bion betonade att den vuxnes uppgift då är att ta emot och bearbeta dessa känslor istället för att skicka tillbaka dem på ett kaotiskt sätt. Klein beskrev också 2 viktiga utvecklingspositioner. Den första är den schizoparanoida positionen. Här upplever barnet världen i svartvita kategorier där människor är antingen helt goda eller helt onda. Barnet använder splitting och projektion för att hantera ångest och starka känslor. Den andra är den depressiva positionen. Klein beskrev också flera viktiga försvarsmekanismer och utvecklingsprocesser. Ett viktigt begrepp är splitting eller klyvning.
Små barn har svårt att förstå att samma person både kan vara god och frustrerande samtidigt. Därför delas människor upp i helt goda eller helt dåliga. Om utvecklingen går bra lär sig barnet gradvis att integrera dessa sidor och förstå att människor kan ha både positiva och negativa sidor samtidigt. Men om processen fastnar kan personen senare i livet pendla mellan idealisering och nedvärdering i relationer. Klein beskrev också projektion. Projektion innebär att individen lägger sina egna känslor på någon annan. Ett barn som känner aggressivitet kan till exempel uppleva att det är den andra personen som är arg eller farlig. På så sätt försöker barnet hantera känslor som känns för svåra att bära själv. Donald Winnicott utvecklade också begreppet good enough mother, alltså den tillräckligt goda modern. Han menade att barnet inte behöver perfekta föräldrar. Det viktiga är att omsorgspersonen oftast är tillräckligt trygg, lyhörd och känslomässigt närvarande. Winnicott beskrev även övergångsobjekt, till exempel en filt, nalle eller docka. Dessa hjälper barnet att gradvis bli mer självständigt och hantera separation från omsorgspersonen. Övergångsobjekt fungerar som en trygghet mellan barnets inre och yttre värld. En annan viktig person är John Bowlby. Han utvecklade senare anknytningsteorin och betonade hur tidiga relationer skapar inre arbetsmodeller för hur relationer fungerar. Dessa modeller påverkar sedan hur individen knyter an till andra människor genom hela livet. Sammanfattningsvis fokuserar objektrelationsteorin på hur tidiga relationer formar människans känsloliv, identitet och sätt att fungera i relationer. Perspektivet flyttar fokus från biologiska drifter till relationer, känslor och emotionellt samspel. Teorin betonar att barnet utvecklas genom relationer och att omsorgspersonens förmåga att förstå, bära och reglera barnets känslor blir avgörande för barnets psykiska utveckling.